väntar fortfarande på matchens första mål. Konen slarvar och det ger möjlighet för Växjö. Och där kommer 1-0 också. Som kommer efter 11 och 16 när Carl-Johan Alroth snor bollen. Så man kan få till det här då med halva femman avklarad. Där kommer skottet i mål. Andreas Lindholm nyper till på passningen från Konen. Och då är det kvitterat. Där han inte Edin Omanovic reagera knappt. Skottförsök där från Johan Roos. Växjö igen då med Roos här. Ja, bra spelat för Sankell. Som försöker lirka fram den här bollen och det lyckas också. Då kommer Kristoffer Holmer och trycker in den där bollen från en position i slottet bakom Jonathan Edling. Och då leder Växjö på nytt. 2-1. Kristoffer Holmer. Tillbaka. Nu spelar man bra, riktigt bra. André Andersson fick inte in den här bollen, men det kommer ändå till slut. Ett 3-1 mål för Växjö när Kasper Hydén gör mål igen. Han som ju är poängstark de senaste matcherna. Hans sjätte poäng på de tre senaste matcherna. Kasper Hydén och Växjö går ifrån till en tvåmålsledning. Vaknar publiken till lite grann igen. André Andersson slarvar där och då kommer Helsingborg upp. Jonathan Nilsson friläge. Ja, det är riktigt, riktigt snyggt från Nilsson när han reducerar. Viktigt mål för Helsingborg för matchen med 2.47 kvar av den andra perioden. Jens Pettersson för Victor Johansson. Och så Helsingborgs möjlighet igen. Återigen Nilsson och då är det kvitterat. Han gör två mål på en dryg minut, Jonathan Nilsson. Och helt plötsligt är det 3-3. Ja, jag tyckte att det var kanske något mål för stort när Växjö var i ledningen med 3-1. Nu är det helt utjämnat. Roos. Och Helsingborgs läge då för spelvändning. Och skott i mål. Helsingborg leder matchen för första gången. Målskytt är Mikko Salo, finländaren, center idag alltså, som följde med riktigt, riktigt fint där. Ja, det är riktigt, riktigt fint när Filip Kjellson styr in den bollen. Kristoffer Holmer står för passningen och det är kvitterat till 4-4. Skoglösa. Upp i backposition för Sorsanek. Kim Lektor slarvar. Här är möjligheten för Växjö. Där kommer 5-4. Carl-Johan Alroth inledde målskyttet. Det är han som avslutade också. En hel del talar för det med 52 sekunder kvar. Och visst blev det ett slarv. Ett finländskt slarv. Precis som i det första målet. Som möjligen avgör den här matchen. När Helsingborg är på väg mot tre poängare på hemmaplan mot Helsingborg. Det kom en möjlighet där, minsann, för Helsingborg. Men det är Växjö Viper som jublar. 5-4 vinner man med i den här matchen. Småland mot Skåne.